Jaha, då har du byggt om banan lite grann. Mm. Mm, du har kombinerat lite så här. Mm. Och sen ner på banan. Jaha Erik, nu vet vi att det fungerar, men att göra egna kaplar. Mm. Funkar de lika bra som i skolan? Här var de lite bättre. De var lite bättre? Det var bra betyg för pappa alltså. Tack för att ni har tittat. Hejdå!